Tjena, Swedac här. Jag satt och funderade på en sak lite här. Facebook eller Twitter? Vilken, vilken och varför? Och vad? Alla vet väl vad det är men varför egentligen? Båda har ju fördelar båda har nackdelar. Facebook till exempel. För att jag ska kunna köra allting, telefonen, så behöver jag lägga in tre appar. Eh, en för vanliga Facebook, en för chatten och en tredje för att hålla koll på min, eller jag har min fansite eh, min, min eh, Swedak-sida på eh, Facebook. Så jag behöver tre appar för att hålla koll på den. Det är också reklam på Facebook som är jäkligt irriterande och Helt tramsig, jag får bara massa kontaktannonser bara för att jag är singel och det är irriterande. Jag, jag är inte ute på jakt efter en ny tjej. Varför får jag sådana? Jag tycker att de är olämpliga, att jag inte vill se dem, att de inte är för mig. Men ändå poppar de upp hela jävla tiden. Det är censurerat tidsflöde också. När man går in och tittar så går de, har de ändrat hela jäkla tiden till rekommenderade artiklar och så får man se saker som, som hände typ för flera dagar sedan istället för det som händer just nu. Jag tycker också det är väldigt irriterande. Det är typ... <laughs> eh, Komplett.se, de hade en, en helgrea någon gång, eller någon, någon fredagsrea, med saker som jag ville ha. På tisdagen så såg jag det inlägget i mitt flöde. Fem dagar efter. Det tycker jag är skit, eller många dagar efter det blir. Allt man gör det syns i det här lilla realtidsflödet uppe i hörnet och det tycker jag också är jäkligt irriterande. Att varför kan jag inte få göra någonting utan att alla ska kunna se vad det är jag gör? Just därför så gör jag inte saker på Facebook längre. Jag tycker också det skit att cirka 6% enbart av alla de som prenumererar på Swedak på Facebook Facebook. <laughs> Facebook. Eh, det är bara 6% som ser mina inlägg. 6 futtiga jävla procent. Det är inte mycket. Det är inte mycket alls. Så att det, man når ju inte ut till folk om man inte betalar för det. Då når man ut. Jag tycker det är skit. Varför ska man ha en fanpage som man måste betala för att folk ska se vad, vad man skriver? Okej, okay, man kan gå in på min sida och så ser man allt. Men det dyker inte upp i ett flöde om jag inte betalar för det. En sak jag ofta retar mig på det är att det går inte att svara på folks kommentarer direkt, utan det är ju trådarna på Facebook, det är ju liksom sådana med undertrådar beroende på vem man har svarat på. Men det finns inte att nå i apparna så att då skriver jag typ till... Man ser inte vem jag skriver svar till. Så att det är också jävligt irriterande och det är för sidorna då. Eh, och det absolut värsta, är de här jäkla spelen och skitsidorna och sådant som folk bjuder in en till hela, hela tiden. Så därför gillar jag inte riktigt Facebook. Twitter däremot då, allting är samlat i en app! I en underbar app kan man ha allting där, inget krångel, ingen censur, bara dialog. Och det gillar jag, det gillar jag jävligt bra kan jag säga. Men Facebook ändå, där är ju mer människor, det är fler på Facebook. Så att om folk hade börjat dela mina inlägg, så hade jag ju nått ut otroligt mycket längre. Vi såg ju bara vad som hände med Jögas och hans klapp-på-magen-klipp som han la ut. Den, den delades ju av, av miljoner människor var det som hade sett honom. Hm. Men å andra sidan, igen. På Twitter så kan man liksom följa när vi Youtubers pratar med varandra och hänga med i våra dialoger och sådant. <hör> på Facebook så är det ju mer att man använder dolda grupper, låsta grupper eller, eller sitter och kör eh, chattkonversationer bara. Um, massa bilder och sådant delar man ju oftare på Twitter än vad man delar på Facebook-grupper där också, eller Facebook-pages. Um, Facebook, det är nästan ren business är det. Det är lite tråkigt. Med Twitter så räcker det liksom en app i mobilen och sen kan man ha en app på datorn. Jag kör med TweetDeck, det är smidigt. Man kan ju liksom göra listor i TweetDeck. Man kan liksom göra kolumner. Listor med folk man vill ha i en kolumn och man kan göra sökningar man vill ha i en kolumn det är mycket smidigare, mycket smidigare än att ha allting klumpat som dyker upp när det vill, som på Facebook. Okej, okay. så här, så här tycker jag. Jag pallar inte tre appar. Okej, okay, jag lägger inte ner Facebook, men som Sweduk 75, varför säger jag Sweduk alltid? Jag vet inte, Swedak. <laughs> så väljer jag Twitter. Jag väljer Twitter. Twitter är ah, Jag har redan tre gånger mer följare på Twitter än vad jag har på Facebook. Och, och Twitter, den körde jag igång långt senare än vad jag körde igång Facebook. Twitter, det är kärlek är det. Så vill ni mig någonting, så leta på Twitter. Vad tycker du? Vad föredrar du mellan Facebook och Twitter? Och du som gör YouTube eller sådant och har en fanpage, vilket föredrar du? mellan Facebook och Twitter. Och ni vanliga folk som använder det sporadiskt för att följa folk, var följer ni helst folk? Facebook eller Twitter? Vilka vinner? Facebook eller Twitter? Vet ni vad? Nu ska jag gå ner till tvättstugan, så ta ett lugnt, ta ett hårdrock, så ses vi igen en annan dag. Tjena, tack för att du tittade. Glöm inte bort, gilla, prenumerera och dela. Ta det lugnt, ta ett hårdrock. Mm. En app i mobilen, en mapp, en app, <laughs> mapp, en... <laughs>